Först och främst så har jag lärt mig en massa olika tekniker. Lärt mig att blanda färger och inte vara så himla rädd, utan jag verkligen provar hejvilt och testar mig fram och verkligen leker med kunskapen som jag får på måla och stråla och utvecklar den vidare. Jag hittade ju skaparlusten och verkligen glädjen när jag känner att jag kan, att jag behärskar. Så att det har blivit en väldigt glädje i mitt liv också, just målandet. Det är ju lite grann så, det konceptet som vi har i Måla och Stråla, det bygger ju på att vi träffas 3 veckor varje månad och så 4:e veckan har vi en liten paus kan man säga för eget målande. Första veckan så är det inspirationskväll och så har vi en kväll som är väldigt mäktig när vi målar allihopa tillsammans i gruppen på Zoom. Och det, samtidigt som man är liksom i sitt eget, så ger det ju också en enorm gemenskap när vi är så många som vi faktiskt är i gruppen. Och så har vi då coachingkvällen en gång i månaden och den är helt fantastisk. Då kan man verkligen, om man kör fast, visa upp en målning och få lite stöd och vägledning och tips. Och så har vi vår Facebookgrupp där vi kan lägga upp våra färdiga alster och det ger en väldig inspiration att göra det. Det ger en sån glädje när man får lite feedback av de andra som målar i gruppen. Och i och med de här träffarna som vi har så blir jag ju så himla sugen på att fortsätta. Så att jag målar ju väldigt kontinuerligt och det är också lite grann ett av målen som jag har satt. Ett långsiktigt mål att jag ska måla lite varje dag. Det blir mycket lättare att hålla målandet igång när man vet att nu är det snart dags för en träff igen. Om jag tittar på det jag gjort så har jag gjort en fantastisk utveckling. Och jag har också en frihet genom att jag har fått ett ökat självförtroende. För nu vågar jag ju kasta mig ut i det okända och bara testa och pröva. För vad kan hända liksom? Vad kan gå fel? Egentligen, det är bara att göra om i så fall. Och göra på ett annat sätt. Så att, ja, jag har blivit modigare.